Dann den Korsflug. Be om biljetterna. Några har ju redan fått. Ja, men de gällde bara fram till förra stationen. Nu åker vi vidare och nu får ni vara snälla och lösa på nytt här. Han är väl inte full? Nej då, han har aldrig varit full i hela sitt liv. Och förresten, varför gick ni inte av där borta som ni skulle? Jo, visst skulle vi det. Men han där borta, han söp gubben min full. Och Johan som inte är van vid spiritus. Ja, det är han som skulle betala förresten. Ja. Och förresten så steg den här hiskeliga farten honom mot huvudet. Ja, biljetten får ni betala i alla fall. Det är inget att göra åt. Ja, men räcker det inte med krona då som du för oss båda? Som du gjorde förra? Nej. Den här sträckan är mycket längre. Det kostar mera. Johan, vakna så jag åtminstone kan få tag på börsen, Johan. Ja. Så. Ta plats. Nyktra till. Ligg kvar här nu så ska jag få hämta hatten och knytet. Vid sista stöten av dombasunen rider han strax ett varv på kran. Vid sista stöten av dombasunen vrider han strax ett varv på kran. Tror hon så illa om mig? Ja, du gjorde. Åh,
alls snäll. Hur går det med dig, Johan? Oj, oj, oj. Vad dålig jag är. Så. Det jag är död vill jag bli begraven ute i en källare där det finns vin. Det jag är död vill jag bli begraven ute i en källare där det finns vin. Vid sista stöten av domarsunen vrider jag strax ett varv på kran. Vid sista stöten av domarsunen vrider jag strax ett varv på kran. Vrider jag, ja, vrider jag, nej. Vrider jag strax ett varv på kran. Vrider jag, ja. Vrider jag, nej. Vrider jag strax ett varv på kran. Ja, Lisa. Oj. Ja, Johan. Då var det dags att vända hemåt igen. Ja, vi får väl göra det då. Johan! Johan! Vad har du gjort av konten? Säg inte att du har glömt den på tåget också. Den blir lagt kvar där förstås. Inte har någon ordning att reda på dig idag, Johan. Fan! Vad ska vi nu leva av? På vägen hem. Ska vi kanske äta svamp? Men den har inte börjat växa ändå, Johan. Så då kan vi nog inte klara oss. Och dessutom så har vi ingenting att dricka. Du kan gå här på järnvägen. Nu kan du komma dragas med din gamla ko. Ja, du. Fingrarna kommer med till dig. Jag vill berätta för er som sitter där. Det handlar om hur livet förunderliget är. Det hände vid den tiden för mycket länge sedan. Det händer er som lever nu, det händer om igen. Ty människorna på jorden, de stretar och de gnor. En del kan offra livet på tankar som de tror. Men om man ej begriper vad saker nyttar till, då sluter man sig inom sig och tror på vad man vill. Ja, såna är vi alla på jordens runda boll. Röd och gul och vit och svart, det spelar ingen roll. För alla ska vi leva och alla ska vi dö. Det går snabbt vid satans port, men himmelen sa kö. Vi föds och dör och föds igen ur jordens tysta mull. Vandra genom livet för vår Herres nöjes skull. Om du blir stor och stöddig, då ska du lära att blicka upp mot himmelen en stjärnklar vinternatt.
att söka genom livet, det är var människas lott. Om detta ej är självklart, du ingenting förstått. När sen du livet slutat och allt är uppenbart, då ska du allt begripa, då ser du allting klart. Av detta kan man lära på livets korta färd, att inte är för evigt i vår lilla värld. Så tänk på det ni unga som går i livet ut, att allting har en ände och allting har ett slut. Så tänk på det ni unga som går i livet ut, att allting har en ände och allting har ett slut.